är mina smarta 50-klassare. Jag håller på lite med deklarationen. Den ska in imorgon. Kan ni hjälpa mig med den? Okej. Okay. Right. Vet ni hur jag drar av pensionssparande? Nej. Nej? Okej, men denna då? Live-podcast, är det 6 eller 12% moms? Vet inte. Okej, men vet ni hur jag redovisar småbåtsförsäkring då? Ingen aning. Nej, men ni vet ju ingenting. Vad lär ni er i skolan egentligen? Vi lär oss klockan. Och att inte vänta till sista sekund. Smarta över 50-klassare, programmet där vi ställer frågor om allt. Från kända ostar till tjocktarmen. Och de ostarna ska ju den vägen vandra ändå. Men inte i det här programmet, för här pratar vi kunskap. Sånt du lärde dig i ettan till femman. Och några som har stenkoll på all den kunskapen, ja, det är ju våra 50-klassare som sitter här. Det är Gustav, Theodor, Olivia, Hanna och Gary. Vi drar igång direkt. Vår första tävlande är en riktig matriark. I familjen finns 4 döttrar, en honkatt och så en ensam man också. Innan jobbar hon med att planera fiberkablar, men nu planerar hon istället sina läxor i juridikpluggandet. Detta karriärsbyte ska inte vara del av någon slags 40-årskris, säger hon, trots att hon fyller jämnt alldeles nyligen. Vi får väl se. I Floda, i Lerums kommun, gör hon det hon gillar bäst, träna och att laga mat. Här är Therese Johansson! Ja, där är du! Ja. Fantastiskt. Det var ett tag sedan, ja. Mm. Du är det lik. Nej. Tycker du inte? Jo, jag tycker det är ganska likt. Ja, kanske. Du jobbade med kablar. Nu vill du hellre hålla på med någon sån gammal stämningsansökan. Stämmer detta? Precis. Jaha, varför då? Nej, men kablar är ju mossigt. Nej, men det är det ju inte. Men man måste ju byta spår i livet ibland. Aha. Och då vill du jobba med juridik? Mm. Ja. Det har varit ett intresse sen den tiden ungefär, men aldrig kommit till skott, så att nu är det dags. Ja, vad kul. Mm. Men så gillar du också att laga mat och du tränar. Mm. Vad är det så här? Om jag skulle bli bjuden hem till dig, vad skulle du bjuda mig på då? Risotto. Och jag såg att du nog var vegetarian, så ska man hitta på något. En god röra och en god vegetarisk biff kanske. Åh, vad gott! Du, är det svamp i den risotton då? Ja. Mums! Jag kommer. Tack för inbjudan. Men du, känner du dig då sugen på att få visa upp alla dina kunskaper också här i vår lilla tävling? Självklart. Men du är inte helt själv. Du har ju också möjlighet att välja en 50-klassare. Jo! Vem vill du ha med dig? Jag vill väldigt gärna ha Theodor. Ja, men Theodor är välkommen ner. Hur sa du, djur hemma, eller hur? Ja. Rätt så små. Mm. Vad är det för djur? Undulater. Jaha, hur många? 2. 2, vad heter de? Anki och Laban. Heter Anki egentligen Ann-Kristin? Nej. Nej? Laban heter Lars-Göran? Nej. Nej. Inte det heller? Nej. Är det de svåra att göra med, eller? Nej, det är bara att mata dem. Fylla på med vatten. Men kan man leka med undulater? Beror på om de är tama eller inte. Vad är dina tama eller inte? Nej. Okej, så vi ska skicka dem på någon sån etikettskurs, helt enkelt. Vi får gå och träna en liten valpkurs med dem. Ja, bra. Du har din medhjälpare på plats. Gött. Du vet mer vad som händer i det här programmet. Det är ju så att svarar man rätt på 11 frågor, ja, då får man 250 000. Svarar man inte rätt på 11 frågor, får man ingen 250 000. Nej, man kan få lite pengar, men man får göra en annan grej. Och nu vill jag att du ska lova att du ska in i den kameran säga att du inte är smartare än en 50-klassare, om du nu skulle visa sig att det var så. Jag lovar. Du lovar det, vad bra. Mm. Då är det väl lika bra att vi börjar direkt. Vi spelar smartare än en 50-klassare. Mm. Nu ska du få se ditt läxförhör. Du ska få årskurs 5 religion och fysik. Det blir det Sveriges historia, huvudräkning, geografi, i skogen, djurkunskap, hemkunskap, SO och så lite sagor på slutet där också. Mm. Mm. Jag känner för att
börja med, men kanske kan få veta vad du är bra på. Jag gillar allt här. Allt? Men då känner jag att vi värmer upp en lite hemkunskap. Oh, wow! Så för 2000 kronor får vi årskurs 2 hemkunskap. Vilket av de fyra sädeslagen gör man vanligtvis mannagrynsgröt av? Vilket av de fyra sädeslagen gör man vanligtvis mannagrynsgröt av? Mm, ja. Det kan jag. Du kan det? Ja. Ja, det är klart, du lagar ju mat. Då använder du mannagryn hela dagarna. Ja. Och det sitter en liten flicka på läktaren där som jag lagar mat till som inte tål det här. Nej, oh, så det blev inte alls en solskenshistoria av det här. Tvärtom. Det blir ingen mannagrynsgröt i alla fall hemma nej. Hos oss. Nej. Nej. Men vad är gjort då? Det är gjort av vete. Okej, då vill jag att du låser in ditt svar. Och det är såklart rätt. Du har 2000 kronor. Ja, men det var mjukt. Det var lite skönt, va? Det var lite ämne du kunde det. Och tryggt. Ha? Ja, då är det dags att gå vidare. Vad tror vi om geografi? Ja. Kör vi det. För 4000 kronor, årskurs 3, geografi. Bonjour, jag heter Sébastien Boudet. Jag är bagare och kock, men jag är också fransman. Nu till frågan, ni känner alla till den här franska flaggan, le drapeau tricolore. Men vilka färger har den? Ni börjar från flaggstången och utåt. Sébastien Boudet frågar alltså, vilka tre färger har Frankrikes flagga från flaggstången och utåt? Vilka tre färger har Frankrikes flagga? Och då börjar vi från flaggstången och utåt. Mm. Jag kan färgerna. Du kan det? Då men är det bara jag vi har säger dem. Inte en aning om vilken ordning de är. Nej. Ser du den framför dig? Nej. Eller jo. Typ. Vilka väljer vi mellan? Ja, men det är ju vit, röd och blå, men det är ju... Förlåt, det dog ut lite på slutet där. jag kan inte... Jag ska inte gissa på det. Det finns ju fusk som du kan använda. Precis. Du kan välja att kika, till exempel, på din medhjälpare. Då får du se vad Theodor har svarat. Och så får du avgöra om du vill svara samma eller något annat. Eller så kan du bara kopiera rakt av utan att se det. Och då väljer du det som svar. Men då kikar vi, tror jag. Ja. Vi väljer alltså att kika på vad Theodor har svarat. Han har skrivit blå, vit, röd. Det låter jättebra. Det gör det. Blå, vit, röd. Perfekt. Han kan detta. Vi kan väl ta och titta på hur den ser ut då? Mm. Ja, det stämmer. Men... Det är blå, vit och röd! Tusen kronor. Hjälpte Theodor dig till där. Och du ska få ha en ny medhjälpare med dig. Så vem vill du ha med dig nu? Vill Olivia hjälpa mig? Mm. Olivia, välkommen hit! Du, förra veckan så var ju du med i vårt program och skådespelade. Mm. Du var ju väldigt bra som det. Håller du på med teater och sånt eller? Nej. Inte? Nej. Men det kommer bli en ny karriär nu, eller hur? Vem vet. Hade du roligt eller kändes det som att nej, det här förstår jag inte alls varför folk vill pyssla med? Det var roligt faktiskt. Ja, vad bra. Ja, du ska få välja ämne. Vad är du bra på? Jag vill, eller kanske sagor. Sagor? Mm. Mm, vi tar sagor. Då för 10 000 kronor så blir det årskurs 1 sagor. Vilken sagoprinsessa sticker sig på en slända och sover i 100 år? Vilken sagoprinsessa sticker sig på en slända och sover i 100 år? Vi har ett inlåst svar där. Ja, det här är pinsamt. Är det? Mm. För att det är liksom en för bra historia, så det är liksom pinigt att det finns andra sagor ens. Jag tänker att Törnrosa sover i 100 år. Finns det en sång? Hur gick den?
Ja, men hon sov i 100 år, men det, jag tror inte det är någonting i sången om att hon stacks på en sända. Nähä. Och häcken växte kämpa här. Får man höra mer? Jo, jag är spänd på den här låten. Får man inte. Men då tänker jag slända. Jo, men det måste väl ändå vara Törnrosa. Och Olivia räddar ju mig om hon kan detta. Eller? Ja, precis. Om du svarar helt galet, då kan Olivia rädda kvar dig, förutsatt att hon har svarat rätt. Törnrosa. Du var verkligen. Mm. Ja. Vi kan väl passa på att se då vad Olivia har skrivit. Mm-hmm. Törnrosa. Jag litar på Olivia. Hon är ju scensäker. Och det ska du göra. För det är rätt. 10 000 kronor är dina. Det här tycker jag ju på bra. Ja. Eller? Ja. Ja. Vad vill du få nu? Skärmne? Då tar vi en sån här läsk igen. Okej. Okay. Oh, religion. Så för 15 000 kronor ber vi att få årskurs 5 religion. Vilken munk spred kristendomen i Skandinavien på 800-talet och brukar kallas Nordens apostel? Vilken munk spred kristendomen i Skandinavien på 800-talet och brukar kallas Nordens apostel? Jag sa att det var läskigt. Har du någon aning? Nej. Har du hört talas om det alltså? Ja, men det har jag. Jo, men nej, det är alldeles för långt borta. Okej. Okay. Munk. Munk, ja. Hur många munkar kan vi? Ingen. Hej. Inte just nu i alla fall. men då får jag väl använda ett fusk till där. Och jag kan ju inte bli räddad för jag har inget då. Du vill kopiera? Ja. Du kan ju också välja att bara säga tack och hej. Nej, nej. Nej, nej. Nej, nej, bra. Nu spelar vi här och då ska vi spela så långt vi kan. Jajamän. Absolut. Mm. Då väljer du alltså att kopiera Olivias svar. Ja. Du har alltså nu kopierat svaret. Du har svarat samma som Olivia har. Ska vi kolla vad klassen skrev? Mm. Ja, det gör vi. Vi tittar vad de har på sina tavlor. Två har skrivit frågetecken och två har skrivit anskar. Det låter ju rimligt. Gör du det? Känner du igen när du hör det? Nej, men. Det där är ju rätt. Det är rätt alltså? Ja. Okej. Okay. Kan meddela att anskar är rätt. Men då krävs det ju att Olivia har svarat anskar. Mm. Det står anskar! Det var jobbigt. Det visst var lite jobbigt, ja, va? Det var väldigt det tyckte jobbigt jag också. Men nu har vi tagit oss en ganska bra bit. Du har 15 000 kronor. Aha. Och du ska få en till medhjälpare. Ja. Ja. Hanna vill hjälpa mig. Hanna, välkommen ner! Du håller på och bakar, du håller på att laga mat, du är jätteduktig på pannkakstårta, dekorera grejer. Ska du jobba med detta också när du blir vuxen, eller? Nej, jag tror inte det. Det är mest som en hobby. Jaha. Vad ska du göra när du blir stor då? Jag vet inte. Jag gillar att skådespela och att rita, så kanske något med det. Kanske någon slags skådespelande konstnär? Ja, jag vet inte. Kanske inte. Du ska få välja ämne, Therese. Mm. Vad tror vi? Jag gillar kanske huvudräkning. Vad gillar du huvudräkning? I skogen och kanske djurkunskap. Ja, titta. I skogen. Okej. Okay. Mm. Så för 20 000 kronor så tar vi årskurs 3 i skogen. Hej!
Vi heter Jona. Och Freja. Vi går på sommarskolan i Tärnaby. Titta, här kan man se hur mycket snö det brukar vara här på vintern. Ja, det kan man se på snömärkeslaven. Den börjar just ovanför snön. Laven består av två olika organismer. Vilka? Vi frågade alltså av vilka två levande organismer består en lav? Ja, det här var svårt det med. Mm-hmm. Har du sett en lav någonsin? Ja, det har jag. Men jag kan inte det. Om du tänker, om du ser det framför dig då, vad ser den ut att innehålla? Nej, jag vet inte. Får jag hoppa av eller? Ja, såklart du får det. Tog laven dig till slut? Det känns ju lite dassigt när jag inte använt mina fusk. Nej. Men två levande organismer består de av. Precis. Mm. Ska vi börja andra ändan då? Vad finns det för levande organismer? Nej, men jag hoppar av. Du hoppar av? Ja. Du är nöjd med 15 000 kronor? Det får jag vara nöjd med. Då vill jag att du låser in att du hoppar av. Och du har 15 000 kronor! Vill du veta vilka två levande organismer det var? Ja. Vi kan väl se vad Hanna har skrivit. Hanna har skrivit svamp och alger, för det är rätt nämligen. Ja, 15 000 visserligen. Men du vet, det var ett löfte alldeles nyss. Självklart. Jag vill att du andas in djupt och sen så får du förklara rätt in i kameran där. Jag har ju gått i skolan i 14 år. Just nu läser jag ju juridik och ekonomi. Men jag kan ingenting om lavar. Jag är inte smart under 50 klasser. Du ska vara blommor och du ska vara sällskap av våra håltimmebarn. Ja, Therese var nybliven 40-åring och det är ju hur gammalt som helst, eller hur? Eller när är det egentligen nu man blir så där lastgammal? Vi frågade våra blivande 50-klassare, de pyttesmå barnen, när blir man gammal? När man har funnits i 100 år. Och när man är 1000 år. Då är man 40 år. Eller är man redan död. Man är 30 år och har sträcka på båda benen. Och sträcka på de här. Då är man begravad. Och har dött. För man kan vara, för man har rullstol. Och sen där käpp. Jag kommer också bli gammal. Och du kan också bli gammal. Nej, jag kan inte bli gammal. Varför? Det är en barn. Barn blir inte gammal. Man kan få lite ont. Man kan få lite axel. Roligt. För att man kan vara med sina barn. Vi får en tävlande som talar fem språk, varav några jag inte ens kan uttala. Det är till exempel swahili, italienska och kialo. Hon är sjuksköterska på Sankt Görans sjukhus i Stockholm, har två ungar och är mycket engagerad för att förbättra situationen för kvinnor i Kenya så att de ska få utbildning, försörjning och trygghet. Hon har också idrottat en hel del och skrivit en bok. Här kommer hon, Evelyn Akinyi. Hur känns det? Jag känns lite läskigt. Lite läskigt? Ja. Ja, men du har ju de här godbitarna med dig. Ja. Och titta vad gullig du var när du gick i femman. Ja. Hur var du då när du gick i femman? Ja, jag var väldigt tävlingsinriktad. Tyckte mycket om idrott. Hur var jag då?
Kanske lite kaxig. Alltså lite kaxig? Ja. Är det någonting vi kommer få se ikväll också kanske? Nej, jag tror inte jag är så svag nu. Så att jag... Inget kaxigt. Det kommer inte bli något kaxigt alls. Nej. Och det här med att du arbetar för att förbättra situationen för kvinnor i Kenya. Vad är det du gör då? Jo, det är så här att jag vill introducera menskoppar till den kenyanska marknaden. Okay. Jag tycker att det är där den behövs. Och som sagt, man har väldigt mycket problem med plastpåsar och avfall. Så jag tänker att det kan vara någonting. För minska i alla fall, för miljön. Precis. Och sen är väl också att de missar mycket skoltid och arbetstid. Om... Precis. Just flickor missar ju 20% skoltid. Det händer. Så att, då ska det inte, det ska inte vara ett problem, tycker jag. Ja, men bra. Vilken supergrej. En applåd. Men då kanske du hoppas på att ska få en hel del pengar så du kan fortsätta med det projektet, eller? Ja, givetvis, ja. Ja, okej. Okay. Känner du dig redo att tävla? Ja, visst. Bra. Mm. Du ska ju få med dig en medhjälpare. Ja. Vem av dessa fantastiska personer vill du ha vid din sida? Jag tror jag ska börja med Gustav. Gustav, välkommen in! Gustav, vi har ju pratat tidigare om att du spelar piano, kyrkorgel. Du älskar musik. Mm. Ja. Och jag vet också att du skådespelar en hel del också. Mm. Ja, till exempel så var du med i en serie på SVT, inte sant? Mm. Mm. Ska vi titta på det? Va? Ja, vi kollar på det! Jo, här kommer det! Bien. Bra. Du har övat. Det märks. Du är mycket duktig. Alors, en gång till. Var det kul? Ja. Men var det kul att se också? Nej. Varför inte? Jo, men jag har svårt att se. När jag ser detta, eller om jag ser det, så kommer jag också stå och skämmas. Jag tycker du ska vara stolt över det här. Supertoppen. Jag kommer titta på det om och om igen. För jag tyckte det var fantastiskt. Och det kommer bli en fortsättning av vår tid nu också i SVT. Mm. Kanske får vi se när karaktären återkomma. Nej. Då så, det här programmet är ju lite speciellt. Man ska få tävla, man kan få massa pengar med sig. Men det är villkorat mot att om man inte skulle gå hela vägen så måste man lova att man ska säga en grej rätt in i kameran där efteråt. Lovar du att säga det här? Jag lovar. Du lovar. Mm. Vet du, då är det dags. Ja. Nu spelar vi Smartare än en femteklassare! Och för att vi ska kunna spela det så måste du ha lite ämnen. Mm. Så här ska jag få visa upp ditt läxförhör. Då har vi årskurs 5, upptäckare och SO. Det ska bli slöjd, religion, lite NO och Sveriges historia. Vi får årskurs 2, djur, nordisk mytologi samt böcker och matematik. Var det någonting som kittlade här? Ja, religion funkar ju. Det var inte inget språk, här. Nej, just det, för du pratar massa språk, eller? Jag tyckte om språk, så att det får vara. Men kan vi köra NO? Nu får jag bara köra vilt. Ja, men visst, vi smygstartar lite grann. För 2000 kronor, årskurs 3, NO. Idag är det jättemolnigt. På tv sa att det skulle bli sol. Det verkar svårt att säga vad det ska bli för väder. Vad kallas läraren om väder? Så Utbynässkolan frågade, vad heter läraren om väder? Mm. Jag borde kunna det här. Och jag tror faktiskt att det heter meteorologi. Man är meteorolog om man jobbar med väder. Mm. Så jag svarar meteorologi. Och låser in det svaret. Hon är säker på det. 90%, jag vet inte. 90%, det räcker, för det är rätt. Det är rätt, Och du har 2000 kronor och du har 3 fusk. Och det är bara att du väljer vilket ämne du vill fortsätta med. Okej. Okay. Jag skulle kunna ta religion, varför det blir av med religion. Aha. Årskurs 4, religion. Ja, okej, då tar vi för 4000 kronor religion årskurs 4.
Inom vilken världsreligion är en av de fyra ädla sanningarna att allt är lidande? Inom vilken världsreligion är en av de fyra ädla sanningarna att allt är lidande? Vi är ute efter en världsreligion där en av de fyra ädla sanningarna är att allt är lidande. Jag tror jag kan det här. Du tror det? Mm. Ja. För att jag tror att världsreligionens, hur ska man säga, den man tillber då, eller den som startade religionen, det är ju då Siddhartha Gautama. Aha. Som också kallas för Buddha. Och då tänkte jag att det här måste vara buddhismen. Okej. Okay. Så jag svarar helt friskt. Jag svarar buddhismen. Men du ser väldigt tveksam ut när du gör det. Ja, men jag är inte tveksam. Buddhismen. Ja, det måste vara så. Mm. Ja, du verkar ju ha supermycket kunskap om det här. För det är helt rätt. Ja. Tack så mycket. Och du har 4 000 kronor. Ja, det är alltid något. Alltid något, ja. Och du ska också få mer hjälp. Varsågod och välj för dig av dessa 50-klassare. Kanske du vill komma och hjälpa mig, Hanna. Hanna är välkommen igen. Mm. Ja. Hanna, ja? Du gillar tävling, eller hur? Ja. Ja, det är bra. Vi ska fortsätta tävla direkt. Ja. Vi gör det. Du ska följa ämne. Ja, vad tycker Hanna om då för ämnen? Jag gillar djur och böcker. Djur och böcker. Ja, jag gillar inte djur och böcker. Inte? Men jag tycker vi gör så att vi tar djur då. Okej. Okay. Ja, ska du hjälpa mig med det i alla fall? Ja, men vad bra. Ja. Så för 10 000 kronor ska vi få årskurs 2 djur. Och då välkomnar vi in Caroline och Freddy. Hej Caroline. Hej. Och hej Freddy. Hej din sötnos. Jag vågar inte röra för jag är lite allergisk. Men du, vad är det här för en gullig grej då? En liten falabella. En liten falabella? Ja. Jaha, och vad gör man med den då? Jag använder honom till körning med en liten vagn efter. Det är en väldigt liten vagn då. En väldigt liten vagn, ja. Ja. Men vad har du i den då? Bara små dockor och andra grejer, eller? Nej, jag åker själv i den. Du åker själv? Ja. No offense, men orkar Freddy det? Oh ja. Ja. Han åker även 2 personer i vagnen, så det är inga problem. Men vadå, så man, det är inte att man kör liksom tävlingar och sånt där, eller? Jo då, vi håller på med lite olika tävlingar och körning också. Så. Är han en framgångsrik? Hyfsat. Några bra resultat i alla fall. Jaså. Men det är en ganska så pyttig liten grej det här. Ja. Ja. Och det är intressant att vi pratar just storlek här då, för det handlar lite grann frågan om också. Frågan lyder: vad kallas den främre delen av hästens rygg där man också mäter höjden på hästen? Vad kallas den främre delen av hästens rygg där man också mäter höjden på hästen? Jag svarar. Och du svarar? Ja. Du vet detta? Jag har ingen aning, men jag kan bara koppla det till hästar och sånt, och djur och sånt. Jaha, där. Hur tänker du då? Det ringer en klocka, men jag tänker mankhöjden, eller manken på en häst. Och som sagt, Hanna kan ju det här om djur. Och det jag kan inte jag. Om det är fel så kan man kunna rädda kvar dig? Ja. Ja. Så då svarar du alltså? Manken, mankhöjd. Så hästens rygg där, manken. Har du rätt? Har du 10 000 kronor? Caroline, berätta vad det rätta svaret är. Rätt svar är manke. Åh! Oh. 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 Oh.
Jättekul! Freddy blev superexalterad. Han ville bara drista ut i någon galopp där. Ja, precis. Ja, men vad fint. Tack så hemskt mycket, Caroline. Och tack, Freddy! Som för du andas ut konstigt. Ja, men det är för att jag när jag ser djur så det blir bara svårt. Jag tänker att det är svårt. Så att, jaha, du gillar inte djur alls? Jo, eller inte gilla. Jag har inte så mycket liksom, umgänge med djur. Nej, nej. Sådär, så det är därför jag inte funderar så mycket på det. Jag kan sätta dig i logen sen efter. Ja, vi kan umgås. Jag kan umgås med Freddy sen. Ja, men du ska fortsätta välja ämne. Mm. Och du har chans på 15 000 kronor. Ja, Hanna sa ju att hon kan det här med böcker. Vi tar böcker. Okej, okay. Ja, så för 15 000 kronor får vi årskurs 1 böcker. Vad heter Alfons Åbergs kompis? Vad heter Alfons Åbergs kompis som vi ser här på bilden? Det kan jag inte. Inte? Nej. Du har inte läst Alfons? Även om jag läste så skulle jag inte komma ihåg vad hans kompis heter. Inte? Nej. Nåhä. Det var för länge sedan. Jag funderar på om jag ska kopiera svaret rakt av. Ja. Ah. Du kopierar svaret rakt av. Då vill jag att du låser in att du kopierar. Ja, jag kopierar svaret. Ja, då är det lika bra att vi tittar vad Hanna har skrivit på sin tavla. Hon har skrivit Milla. Känner du igen det? Jag känner igen det. Tror du att det kan vara det? Jag tror faktiskt att det kan vara det. Och jag kan meddela att det var tur för Milla är helt rätt! Tack Hanna, tack! Tack, tack, tack! Och du har 15 000 kronor. Ja. Ett steg kvar till 20 000 nivån som är den säkra nivån. Där är pengarna du får behålla sen. Ja. Du ska väl få med dig en till hjälpare, eller hur? Ja, det kan jag ju. Varsågod och ta för dig. Jag tycker Theodor. Theodor, välkommen ner. Vi får här pappa med. Vi tog en efterhand, det måste man få. Theodor, du gillar de ämnena som är kvar, kan jag tänka mig? Ja, men upptäckare är inte så... Inte? Nej, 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 nej. Nej, men vi fortsätter väl tävla så får vi se vad Evelyn vill ta oss. Ja, det måste jag ändå fråga dig, Theodor. Har du någon annan, något annat ämne som du... Matte, nordisk mytologi och slöjd. Okej. Okay. Ska vi köra nordisk mytologi? Mm. Okej. Okay. Så för säkerhetsnivån, 20 000 kronor får vi årskurs 2, nordisk mytologi. Vilken asagud i nordisk mytologi har en mäktig hammare och åker över himlavalvet i en vagn dragen av 2 bockar? Vilken asagud i nordisk mytologi har en mäktig hammare och åker över himlavalvet i en vagn dragen av 2 bockar? Jag svarar Thor. Du svarar Thor? Ja, Thor. Ingen tvekan? Nej, det måste vara Thor. Det måste det vara, ja. Du har nämligen 20 000 kronor! Ja. Har du tänkt att du skulle gå så långt? Eller? Jag hade faktiskt inte tänkt att jag skulle gå så långt, nej. Jag kände mig att det var... Det kunde gå hur som helst faktiskt. Ja, men du är ganska van vid att tävla. Du har idrottat mycket och sånt, eller hur? Ja, men... Ja, jag har alltid varit en tävlare, så jag hade liksom inte blivit så glad om jag hade gått härifrån utan någonting. Är du en bra eller dålig tävlare, så att säga? Hur är tävlingen? Jag var en dålig förlorare när jag var yngre, men idag, nu för tiden kan jag ju hantera det där. Så att, ja, jag hoppas det. Ja. Okej, okay, då är det lika bra att vi spelar vidare, intressant? Okay. Mm. Mm, då ska du få välja ämne. Theodor, ska vi ta Sveriges historia? Ja. Oh. Eller är det någonting annat du hellre vill ha? Matte. Vill hellre ha matte. Okay. Men det är väl inte Evelyn, tror jag, eller? Lite sådär. Men vi tar matte. Okay. För Theodor får välja. För 40 000 kronor. Och riktigt. Årskurs 1. Matematik. Är det 7 eller 9 som stämmer in på följande uttryck? Mm-hmm. En liten symbol. Och en 8. Är det 7 eller 9 som stämmer in på följande uttryck? Vadå? En liten pilformation och så en 8. Theodor har svarat, så det är upp till dig nu, Evelyn. Okej, okay. Det stämmer nu. Nu måste jag tänka större än, mindre än. Har du sett det här förut? Jag har sett uttrycket förut, absolut. Men nu när jag står här och hör 40 000 så blir jag ännu svagare.
Större än din dröm. Jag säger ändå, det här känns lite så här, jag är inte helt säker. Nej. Men jag är den som gillar att få saker gjort fort. Så är det ett plåster så ska vi dra det direkt? Liksom? Jag vill inte dra ut på det. Jag vill inte dra ut på lidandet. Okej. Okay. Så att jag säger 9. Du säger 9? Ja. Och om det är fel så hoppas du att Theodor har svarat rätt så han kan rädda kvar. Precis. Jag har ju ändå 20 000 så... Ja, eller hur? Nu är det ju bara att spela egentligen. Ja, lite så är det. Vi ser vad Theodor har svarat. Okej. 9. Blir du tryggare? Ja. Han tänkte precis som jag tänkte. Ja, men tänkte ni fel så är det ju bye bye. Ja. Men jag kan meddela att det var rätt. Ja då! Det där lilla tecknet, vet du vad det betyder eller? Den där? Större än, mindre än. Precis. Ja. Så då betyder det ju större än då eftersom nian skulle in först. Precis. Större än. Ja, men det här visste du. Ja. Det är bara att man blir lite nervös. Ja, precis. Ja. Så jag men du har ändå 40 000. Det är bra. Och du har alla möjligheter att få gå och fortsätta här. Vem vill du ha med dig bredvid dig i bänken? Jag tror Gary. Du får komma fram. Gary, välkommen ner. Men vi har pratat lite grann om vad man skulle göra om man skulle vinna massa pengar. Många skulle resa. Skulle du resa någonstans eller? Ja, jag har faktiskt gjort en väldigt spännande resa. Har du? Ja. Vart då? Först åkte vi till Köpenhamn. Ganska sen bra. Sen åkte vi flygplan till Oslo. Sen till Boston. Sen till New York. Uh-huh. Sen till Niagarafallen. Nämen. Sen till Toronto. Och sen till Boston. Aha. Hur var det att se Niagarafallen då? Nice. Var det nice? Ja. Men det ligger upp till dig fortfarande nu, Evelyn. Mm. Att ta oss vidare här. Mm. Vart vill du härnäst? Jag tänker SO eller Sveriges historia. Men jag vet inte hur Gary känner för det. Alltså jag är bara här till. Du får välja vad du vill. Okej. Ja, det var ett bra svar, Gary. Jag kanske borde ta Sveriges historia först. Okej. Okay. Ja, jag tror att jag väljer det. Ja. Årskurs 3, Sveriges historia för 60 000 kronor. I vilken sjö ligger Björkö där man tror att vikingabyn och handelsplatsen Birka låg? I vilken sjö ligger Björkö där man tror att vikingabyn och handelsplatsen Birka låg? Gary var ganska säker. Tror jag. Så att jag kan våga gissa på Mälaren. Det kan ju också vara att man är supersäker på att skriva så. Jag har ingen aning. Ja, det är sant. Ja. Men jag kan inte tänka mig någon annan sjö. Eller vatten. Nej, och det kan inte jag heller. För det är helt rätt. Det är 60 000 kronor! Ja! Vi har chans på 80 000. Du har 3 ämnen kvar innan den stora frågan. Ja, vi ska väl vidare va? Jag tror det. Ja. Jag tycker vi kör SO. Vi kör 5. SO? Ja. Så för 80 000 kronor, årskurs 5, SO. Vad heter Danmarks motsvarighet till vår riksdag? Gud. Vad heter Danmarks motsvarighet till vår riksdag? Det är inte så lätt. Nej. Jag har en gissning. Jag vet inte om den är riktigt bra. Men sen kan jag blanda ihop den med Norges eller något, så vet jag inte. Vad är det du tänker då? Jag tänker Folketing. Mm-hmm. Men jag tror inte egentligen på det. Inte? Nej. Så jag tycker att jag borde egentligen få kika. Så jag får lite mera... Lite vägledning? Ja. Då väljer du att ta ett fusk och kika på vad Gary har skrivit på sin tavla. Folktinget. Blev du säkrare? Ja, eller jag ville att han skulle svara något annat. Så att det hade hellre velat. Men han svarar ju samma som du, känner inte. Nej? Jo, men i och för sig, det borde göra det. Men jag tänker, vad heter då det här Norges? Ni kanske inte borde bry mig om Norges, vad de heter. Nej, frågan jag inbegriper ju inte Norge nej, i det här fallet. Nej. Ja.
Vi svarar. Det är det svar. Det är svaret. Du svarar Folktinget? Ja. Mm. Jag kan berätta. I Norge heter det Stortinget. Oh. Okay. På Island heter det Alltinget. Okay. På Mallorca heter det Solstinget. Men såklart är det Folketinget! Ajajajajaj! Det är 80 000 kronor! Ja, det är mycket pengar. Och det är verkligen mycket pengar. Och kommer vi bara gråta nu? Egentligen inte. Än. Vi sparar oss lite, för vi kan komma ännu längre fram. Ja, men de där... De är svåra. Ja. Ja. Oh, det är det, de är svåra. Ja. Hur ska vi göra? Ja, nu kunde jag slängt in engelska. Ja. Men vet du vad, vi kanske har en hjälpare som kan reda oss vägen här. Olivia. Olivia, välkommen hit. Olivia, tack. Olivia, är du lika svettig som vi andra är just nu? Ja, det skulle jag kunna tro. Ja, det är lite läskigt detta, men vi kastar väl oss ut, va? Ja. Bra. Evelin, vad blir det? För slöjd eller upptäckare? 100 000. Upptäckare, liksom. Vad kan det vara för typer? Ja. Vad tycker du, Olivia? Har du någonting som du skulle hellre vilja ta? Jag föredrar nog slöjd. Du föredrar slöjd? Mm. Jag väljer slöjd då. Du väljer slöjd? Mm. Okej, så för 100 000 kronor får vi årskurs 4 slöjd. Träslöjdsläraren ber dig hämta en sickel. Vilket verktyg är det? Träslöjdsläraren ber dig hämta en sickel. Vilket verktyg är det? Och då har vi 5 stycken att välja på här. Det är A, B, C, D och E. Vi får inte skada oss nu. Nej. Den är inte vass, eller? Åh, gud. Aha. Det var länge sedan jag använde alla dessa verktyg. Men du har använt dem? Ja, alltså filen där och den här känner jag igen. Den gröpmar ur saker, tror jag. Okej. Okay. Där är ju en vanlig... Ja, jag vet inte vad det kallas. Men det är men en vanlig? Ja, det är inget... Ja, det var en mejsel-variant. Sånt, ja. Så jag tänker, en av de här. Okej. Okay. Och jag har aldrig använt en sickel, för det skulle jag komma ihåg. Jag glömmer aldrig någonting om jag använt en gång. Men var den här figuren och den där, vad den används till? Jag kan ju bara gissa, och så hoppas jag att Olivia kan rädda mig. Hon kan ju slöjd. Och det här är färskt i minnet. Jag vet inte, någonting säger mig att jag ska ta E, även om jag inte vet. Liksom, ja, jag skulle nästan alltså vilja prova att ta den här E. Så får jag reda på om det är en sickel eller inte. Ja, det kommer du få reda på nästan oavsett, kan jag tänka mig. Ja. Jag säger att det här är en sickel, E. Du svarar E? Jag svarar E. Är du beredd att låsa in det också? Okej då. Abdulla, ja. Du som tog in de här, kan du hjälpa oss att berätta vad som är vad här egentligen? Ja. Okej. Okay. Vi kan väl börja framifrån här då helt enkelt. Vad är det för något? Det här är en rasp. Okej. Okay. Mm-hmm. Och den här som vi trodde var någon slags skruvmejsel? Det här är en syl. All right. Och den är godbiten då? Den skölp eller skölp. Aha. Då står det mellan B och E. Kan du berätta vad detta är här? Det är en smygvinkel. En smygvinkel. Och då betyder det alltså att... Det är en sickel. B är rätt svar. Aj, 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 aj. Jag kunde faktiskt ha svarat B också. Men... Du kunde svara B, men du svarade E. Mm. Du har fortfarande möjligheten att bli räddad kvar. Om Olivia har svarat B. Kan inte titta. Ja, det är jag! Bra. Ja, visst är det bra. Ja. Du har 100 000 kronor. Du har inga fusk kvar, så nu är du själv på resan. Ja. Men du har bara en fråga kvar till att vinna 250 000. Ja! Oh, vad roligt. Okej. Okay. Oh, okay. Ja, vi kör. Så,
För 125 000 kronor får vi årskurs 5 upptäckare. Vad hette norrmannen som 1911 var först med att komma fram till Sydpolen? Vad hette norrmannen som 1911 var först med att komma fram till Sydpolen? Får du några namn i huvudet? Alltså, Norge. Norrman. Egentligen inte. Det gör jag inte. Det brukar, jag brukar liksom veta direkt att ja, jag har svaret eller inte. Jag kan inte komma på namnet. Det vet jag. Vet att jag inte kan det här namnet. Det enda norrman jag tänker på nu, det är Quisling. Och han har ingenting med det här att göra. Så att... kan inte vara säkra, såklart. Jag vet att det inte är. Så, ja, Quisling är mycket senare. Om det var andra världskriget. Så att här måste jag faktiskt tacka för mig. Är det så? Ja, jag vet att jag måste tacka för mig. Du väljer att lämna oss på Norge. Jag tycker faktiskt det. Jag är nöjd. Då vill jag att du låser in att du stiger av tävlingen. Men du har 100 000 kronor! Åh, vad roligt! Vill du veta vad han hette? Jättegärna. Han hette Roald Amundsen. Amundsen. Roald, ja. Kommer jag aldrig glömma. Du kommer inte det? Nej, jag kommer aldrig glömma det. Han var rolig. Han hade, jag tror det var bara 4 personer i sin expedition. Men han hade så här 26 hundar med sig. Wow. Så det var fler hundar än människor. Ja, det är lätt att. Men du, du har 100 000 kronor. Ja. Du ska få fira och du ska få spendera dem hur mycket du vill. Ja. Men du ska få göra en sak först. Ja. Ja, ja, jag måste välja. Vi har en kamera där. Du har en sak att säga, svenska folket. Varsågod. Jag har gått i skolan i... sådär 16 år. Jag trodde med att jag kunde, jag skulle klara mig ännu längre än det här. Men när man blir äldre så inser man att slaget är förlorat. Man kan aldrig lära sig tillräckligt mycket. Så att jag är inte smartare än en femteklassare. Men du är 100 000 kronor rikare och du ska få blommor av våra hårdgivarbarn. Sen så pratade vi om minnesramsor och olika sådana fiffiga grejer för att man ska kunna komma ihåg saker. En av de ramsorna som finns, förkortningar, det är ju till exempel ABBA. Då minns man ju att de heter Agneta, Björn, Benny och Ann-Kristin. Ann-Britt. Nej, strunt i det. Vi gick ut på stan för att kolla vad våra vuxna minns av våra minnesramsor. Men gud, det är helt blankt. Men, ja. Men den ska man ju ha kunnat. Ja. Om du tar första så kan jag ta andra. Ja, det här är ju de 4 floderna i Halland. Viskan, Ättra, Nissan, Lagan. Aldrig hört. Nej. Ja, men du, ja. Det kanske är Merkurius, Venus, Jord. Jupiter. Ja, jorden. Eller jord, ja. Det är planeterna! Ja! Saturnus, Jupiter. Men jorden. Tittar du på en rymdkarta så står det ju jorden. Ja, men då får vi säga jorden då. Uranus, Neptunus. Ja, där kommer Jupiter, Saturnus, Uranus. Neptunus. Ja. Neptunus, Pluto. Ja. Venus, jorden. Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Ja, den där goa planetramsan är ju äldre än när vi kom på att Pluto var en dvärg. Så att, ja, Pluto fick ju vara med där. Vi räknar ju inte honom längre, eller hur? Nej. Nej, exakt. Vi tar nästa tävlande. Vi ska möta boxaren Skofteby Bengtsson, svärson. Själv är han till vardags vaktmästare på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Men i själ och hjärta en riktig globetrotter som är kolossalt intresserad av politik och samhällsfrågor. Han har varit volontär och gästarbetare i över 100 länder. Nu mellanlandar han här i vår studio. Välkommen in Hans Norebrink!
Välkommen. Ja, där är du. Ja, 13 år. 13 år. Scoutkonfirmerad. Snart konfirmerad? Nej, scout. Jaha. Jag konfirmerade mig som scout. Jaha. När jag var 13 år. Men du, 100 länder, det är en del va? 106. 106. Ja. Vilket är bäst? Norge är vackrast. Afghanistan och Nepal är mest exotiskt. Norge, Nepal och Afghanistan? Ja, och så mitt favoritland då, Bolivia, där jag jobbar som volontär. Aha. Det är väldigt vackert och intressant land. Okej, okay. Varför är det intressant? Ja, det är en väldigt vacker natur med högt upp i Anderna. Mm. Och sen så är det ett indianland, det är världens mest indianska land. Mm. 70% av befolkningen är indianer och nu har de också för första gången fått en egen indianpresident. Wow! Ungefär som i Sydafrika som äntligen fick en svart president, så ja. De har äntligen fått en indianpresident. Ja, men underbart ju. Vilket ja. Glatt budskap. Ja. Men då kan du din utgiftsorientering helt enkelt. Ja, delar av den. Ja. Du, det bästa av allt är att det du inte kan, det kanske din medhjälpare kan. För du har ju nämligen möjlighet att få med dig en femteklassare. Just det. Ja. Vem är det som är på tur? Ja, du får välja själv. Vilken som? Ja. Theodor då? Ja, men Theodor är välkommen ner. Tjena Theodor. Läget? Det är många frågor idag, du. Ja. Ja, känns det svettigt? Nej. Nej, bra. Du är så cool, ung. Superbra. Du ska snart få börja tävla. Ja. Tyvärr är det ju så att om man inte går hela vägen, då måste man ändå lova att säga en grej. Att man inte är smartare än en femteklassare in i den där kameran. Ja. Lovar du göra det? Jag lovar att säga att jag är dummare än femteklassare. Vad bra, för då är det nämligen dags. Nu börjar vi spela smartare än en femteklassare. Och då ska du få ditt läxförhör. Det kommer här. Vi har nutidsorientering. Bra ju. Människokroppen, språk, borde ju gynna dig. Kemi, engelska, klassresa, rymden, matematik på rasten och så årskurs 1, naturen där. Och vilka jag tycker tjeder om? Kemi, matte, rymden. Så är rymden, tror jag. Då får vi för 2000 kronor årskurs 2, rymden. Kalavagnen är de sju starkast lysande punkterna i en annan större stjärnbild. Vilken då? Ingen som helst aning. Du ska vänta med att svara, Hasse. Kalavagnen är de sju starkast lysande punkterna i en annan större stjärnbild. Vilken då? Nu ska du få blotta din okunskap. Ja. Då är det som alla fruktar värst, att inte kunna första frågan. Aj, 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 aj. Jag får ta och kika på honom. Jaså? Då får du ingen aning? Ingen som helst aning. Du har varit runt hela jorden, men uppåt såg du aldrig. Nej, just det. Nej. Du väljer alltså kika på vad Theodor har skrivit. Så tror jag det är rätt då? Ja. Ja, då tittar vi vad det står på Theodors tavla. Stora björn. Ringer det någon klocka? Det låter riktigt. Jag slår in det då. Ska jag slå in det? Om du svarar det så tycker jag du ska rasa in det. Okej. Du svarar Stora björn? Jag svarar Stora björn. Det vore ju snöpligt om det inte var det nu. Ja, verkligen. Det är som man har fruktat hela tiden när man har gått och väntat på det. No. Inte kunna första frågan. Det är hemskt. Aj. Det är synd om mig. Det är ingen synd om dig, för du har 2000 kronor. Ja. Då så, nu är vi i alla fall över den hindret. Ja, och du ska få välja ett nytt ämne. Ja, vad gillar du mer, sa du? Matte och kemi. Inga ämnen jag gillar. Men då tar vi matte då. Matte? Ja. För 4000 kronor ska vi få årskurs 2 matematik. Eva har 7 fidget spinners. Amina har dubbelt så många squishies. Hur många leksaker har de tillsammans? Eva har 7 fidget spinners. Amina har dubbelt så många squishies. Hur många leksaker har de då tillsammans? 21. Va? Jag får inte säga något. Du får säga, nu har Theodor låst in, så nu får du säga hur mycket du vill. 21. 21? Och det sa du bara så där. Ja. Hur räknar du ut det? Ja, men det är 7 där. Och så dubbelt så många är 14. 7 och 14 är 21.
får ju spinnet. Han har dumt många spisigt. Många leksakar. Det måste bli 21. Du tittar inte på mig. Hans, du är väldigt beslutsam i dina rörelser. Jag kan uppskatta det. Det är såklart att det är 21 och du har 4 000 kronor. Ja, och du ska få en ny medhjälpare. Ja, Hanna. Hanna! Ja, det här går ju strålande idag, eller hur? Ja. Vi kammar hem så mycket pengar till de vuxna. Mm. Ja. Och vad är du bra på? Jag gillar naturen och engelska. Mm-hmm. Tar vi engelska då? Vi tar engelska. För 10 000 kronor får vi årskurs 3 engelska. Hej, Heaton här. Vad kul att ni valde engelska. Det var mitt favoritämne i skolan. En annan favorit till mig, det är datorspel. Och när man spelar datorspel använder man ju en sån här, en mus. Men vi ska inte prata om datorspel, utan det är faktiskt engelska som gäller. Så det jag undrar är, vad heter mus på engelska och i plural? Emil Heaton Christensen fråga, vad heter och hur stavar man ordet mus på engelska i plural? Är klart. Hon har tänkt klart. Nu är det upp till dig att tänka till. Mais. M-I-C-E. Du är ganska säker på detta nu, eller? Ganska säker. Ganska säker. Och då har du helt rätt i, för det är majs. Ja. Detta är ni på bra. Du har 10 000 kronor. Du ska följa ett nytt ämne. Vad var det mer du var bra på? Naturen. Då tar vi naturen. Okej. För 15 000 kronor får vi årskurs 1 naturen. Vilket är det största rovdjuret som lever vilt i Sverige? Vilket är det största rovdjuret som lever vilt i Sverige? Vi har ett inlåst svar och då ska du få svara. Det måste ju vara björn. Det är inte långa betänketider på dig, inte? Nej. Okej. Okay. Det är ju björn, ja. Såklart. 15 000 kronor. Nej, nej. Men nu hann vi inte fler frågor för idag, för där ringde det ut. Ja. Men du får komma tillbaka nästa vecka! Ja, ja. Hej vad det går, hej vad det går. Jag är så oerhört svettig nu, så jag får nog ta och torka till de här kläderna till nästa vecka. Ses på lördag, hej! Oh, yes.